I alla lägen kanske Office 365, alltså den Office vi använder i browsern, kanske den inte räcker till. Så varifrån kan jag hämta gratis och lagligt den riktiga stora Office-paketet? Gör så här. Du loggar in till Office 365. Du söker upp ditt konto här. Väljer mitt konto. Och här väljer du installera Office. Du får installera Office på högst 5 datorer. Och varje gång du installerar ska du logga in med ditt Student Vasa Fi-konto och använda lösenordet för att aktivera den här kopian av Office.